Jag ska visa och förklara varför roten ur 0,45 är lika med 3 gånger roten ur 5 genom 10. Okej, okay, då tittar vi på vänsterledet. Och Så ser vi hur kan vi kan angripa 0,45 och roten ur det. 0,45 är ju 45 stycken hundradelar. Så jag kan skriva det här som 45 genom 100. Och hur väljer just det här sättet att omvandla 0,45. Jag ser här att här på höger sidan, jag sneglar över på andra sidan och ser att jag har delat med 10. där. Och Om jag nu har roten ur 45 hundradelar då kommer jag att få 10 här nere i, i nämnaren. Så det jag gör här då det är att jag tar roten ur 45 delat med roten ur 100. Och det här är då roten ur 45 genom roten ur 100, det är 10. Så då är det ju en bit på vägen. Talet 45, det kan jag ju skriva som 9 multiplicerat med 5 och ta roten ur det. Och det är detsamma som att skriva roten ur 9 multiplicerat med roten ur 5 genom 10. Så det här kan jag skriva då som rot ur 5, det är 3. Roten ur 5 genom 10. Och då har jag fått det som högersidan 3 roten ur 5 genom 10. Så vänsterledet är lika med högerledet vilket skulle visas.